tänkte visa en lite kul konstruktion som man kan göra med sin Makey Makey om man kopplar ihop den med Scratch, som är en mjukvara för att göra datorspel och interaktiva upplevelser eller musik, som i det här fallet. Vad vi har gjort är att vi har kopplat ihop Makey Makey i datorn i Scratch, och i Scratch så har vi byggt ett antal koder som är mappade mot ljud, eller hur? Mm. Ja, så nu om man trycker på piltangenterna så spelar vi basgitarr. Och för att göra det riktigt visuellt och bra så har du använt Makey Makey för att bygga en basgitarr. Precis, den här. Den är gjort av kartong och lite metalltrådar. Så den är ihoptejpad, två kartongbitar. Det finns lite aluminiumfolie här uppe. Mm. Det är fyra stycken metallsträngar som är, kan vara en halv millimeters ståltråd som du har satt ihop på baksidan med små knutar. Och sen är varje tråd inkopplad mot piltangenterna då. Precis. Så hur funkar den att spela på då? Så man håller i här med vänster hand, så den är gjord. Och sen så kan man bara spela på gitarren. Och i det här utförandet så har den bara fyra tangenter helt enkelt. Ja, det är sant. Men det går såklart att experimentera och bygga på olika sätt. Ja. Det var ett enkelt exempel på en basgitarr av Makey Makey med Scratch.